hand och lär väl du bli lika liten som jag var då. Men vi ska se. På sommardag från Hudiksvall. Hudiksvall glömmer jag aldrig. Kommer du ihåg när ni var små och var tvungna att bo där hela vintern för att gå i skolan? Vad tur vi hade kon, annars hade vi svult igen. Och Tadda höll oss här och snökta för manen. Sillen, surströmmingen, fläsket och potäterna. Och klädlagningen och städningen. Och kommer ni ihåg när vi målade kakelugnen svart? Ja, men sen jag kommer jag ihåg. Men sen då skulle när du hade kokstyr. Och du får inte hålla på med fläderna så du inte fingrar. Nu dröjer det innan vi ser varandra igen.